Tjena, tjena er och varmt välkommen till lite mer Hunger Games. Breeze Island, min favoritmapp. Det borde gå riktigt bra, tycker man. Jo, det är så att vi får dra in i mitten och hoppas på det bästa helt enkelt. Inte en, några riktigt bra spelare skulle jag tro, men ja, helt okej ändå. Så det får bli några på min nivå, så det blir lite svårt ändå. Ja, nu kör jag. Där. Jag vet inte riktigt, ingen, eller inte riktigt att börja där, jag just började nu. Uff, och jävlar, jag trodde verkligen inte att skulle, de där sakerna skulle bli mina. De brukar ju försvinna ibland, som ni kanske har sett mina tidiga videos. Men jag vet inte fan. Och nu är jag fast, fast nu funkar det igen. Tackar. Och det är ganska högt ljud. Lite snabb mat. Döda han, döda han. Döda han också. Oh, en iron hjälm! Trevligt, trevligt. Kom igen, få död på honom då. Nice! Ja, ja. Helt okej, helt okej. Ja. Fortsätt upp då. Går för nästa kill eller nästa chest. Både och, både och. Nice, nice. Trevligt start. Bra armor. Oj, oj, oj. Nej, nej, nu är vi svårslagna. Se bara det. Det kommer svårt nu för motståndarna. Trevligt, trevligt. Oh, en bow och pir här. Det är faktiskt riktigt nice. Riktigt nice. Man kan se sig själv. Oj, ja, inget speciellt här egentligen. Har redan bättre än så. Give me some more. Nej, jag känner att jag behöver sänka lite ljudet här. Det känns som det blir ganska högt. Ah, ja, skit i det. Eller bara jag som har högt ljud på min dator. Ah, ja. Nu är svärdet som kan bli bättre. Ja, ja. Nu letar vi upp nästa. Vem är det nästa man på rockning? På tur. Ingen där inne. Ja, riktigt bra start om jag får se så själv. Kunde inte fått så mycket bättre. Kolla sakerna liksom. Fyra armor från fullt och det är inte ofta man får... Oh, där ute en ÖSP. Men jag orkar inte riktigt ta dem för de är ganska långt ute. De kommer antagligen bara kunna fly om jag kommer dit mot dem. Jag får väl vänta in dem på land, men innan dess... Så går vi leta upp någon ny annan spelare. Eller spring... Nej, ingen där. Oh. Där uppe har vi en. Några små. Inga som gömmer sig på träden. Trevligt, trevligt. Vad händer med den där snubben egentligen? Ah, ja. Men jag antar att jag lägger in några små saker här som jag inte behöver. Så ja. Ja, där gick någon snubbe. Nej, det var inte samma. Han har... Vad är han för något? Vad händer? De är ju inte alls bra. Stanna! I lagens namn, stannar du! Ja. Alltså, kolla på det här. Jag vill ha svår motstånd, seriöst. Det här är ingenting. Vi går fram först. Nej. Så jag tror inte han skulle börja springa så här. Nej. Kom då bara. Ett slag till, ett slag till. Ja. Nice. Riktigt bra start. Riktigt bra start. Dra in i mitten lite snabbt bara för att lämna ytterligare några saker. För att kunna, ja. Bli om här lite små trash. Sen gör vi så här. Där. Oj, där såg jag någon snubbe också.
Oj, 15 pilar. Det är nice. Se vad det. Trevligt, trevligt. Inget speciellt i nästa band. Oh, fight. Ni två är mina. Ni kommer inte undan. Oj, shit. Det kanske ni gör ändå. Eftersom jag failar lite smått. Nej, det gör ni inte. Vi går runt berget och försöker... Va? Nej, det var ingen spelare. De... En drog ut till havs. Eller jag vet inte om han var med dem då. Jag vet inte, vem går vi för? Vi... Jag tror inte de flesta vi typ tar en fight med oss faktiskt, om jag ska vara ärlig, för de får en riktigt jobbig stund då. För vi kommer inte ge dem en lätt fight. Säg bara det. Du. Men snälla. Då, nej. Åker lite närmare. Så ja. Trevligt. Vi wasted några arrows, men det är ändå värt det. Jag förlåt att jag pratade lite, men jag blev lite fokuserad på att sikta i det där. Men där får vi en iron, lite mat, pil. Ja, det är ändå värt det. Trots att vi blir av med det där. Så ja. Hur många är kvar förresten? Fem. Det här verkar bli en snabb omgång. Ja, det är bättre till mig. Hur är det när det blir? Var det någon där uppe? Nej, det ser inte ut så. Ta pilen här. Vi går också in i mitten och gör ett iron svärd, så... Ja, det kommer bli riktigt svårt för dem att försöka ta oss. Ja. Säg bara det. Var är ni? Kom då. Det är svåra motstånd. Inga boots än så länge, va? Kanske råkat lagt in dem, men det bryr jag mig inte om. Där inne är någon. Eller? Nej, men bara tre. Ja, det är inte där. In i mitten. Oj, där. Ett team, antar jag. Inne vid ett svärd. Sätter den där. 8 pilar. Vi borde kunna ta ut en av dem, sen kan vi... Nej, de slåss. De var lite annorlunda. Tror de var faktiskt ett team, för de stod i stort sett bredvid varandra. Vem du är nästa? Sorry mannen. Så där är deathmatch nu också. Alltså det här... Svåra motstånd vill jag bara ha. Säg vad det är. Kasta bort de här lite... Trash-sakerna. Som vi inte behöver. Kom igen, ge mig svåra motstånd. Seriöst, det här är för enkelt. Oh, där var någonting. Nej, inget speciellt. Sådär. Oh, där. Ja, ah, det var dumme. Jag bara skoja. Ni har ingenting. Hur många är kvar? 3. Det borde vi kunna ta hand om. Bara om vi inte är team så borde jag kunna klara det. Femte sekunder. 10 sekunder till för match. Ja, får se nu. Får se nu. Kom igen nu. Vad blir det? Vad blir det för någon vi möter? Ja, några leather snubbar. Har jag fått en leather armor? Nej men gubben! Åh, oh, gubben! Då. Aj! Snälla, vilket team. Ja. Stort grattis till dem. Men det var en rolig omgång ändå. Det var många kills. Mycket fight. Jag gillar den faktiskt. Ja. Jag bedrev lite med min styrka. Kunde väl inte förstå att de hade något... Men jag tror inte jag var för långt bort att ta någon av dem i alla fall. Ah, ja.
Tack för att ni kollade. Lämna gärna en like, favorite, subscriba. Ja, och ses ni någon mer gång. Hej då. Woo!